Svanberg, Västtrafik. Ja, hej, det var Anne här. Hallå här. Ni har som motto att Västtrafik ska vara enkelt, mänskligt och pålitligt. Ja. Om jag åker så ska jag trycka, eller alltså jag hänger inte. Hur står ni i det funkar? När det gäller att det är enkelt, det är väl ganska enkelt att förklara. Det är att det ska vara enkelt att resa med oss. Ja. Tycker du att kollektivtrafiken i Göteborg är enkel? Nej, det kan man ju inte påstå att den är. Det är liksom både det här nya systemet och sen, ja, det är väl det. Tycker du att kollektivtrafiken i Göteborg är enkel? Sådär. Tänker på de nya apparaterna till exempel. Ja. Visst, det står lappar och sådär, men det är ju för fan inte någon som fattar. Och samma sak när det gäller pålitligt, att vi ska ha liksom hela rena fordon som kommer i tid. Det ska funka när du visar ditt färdbevis för vårt system till exempel. Tycker du att kollektivtrafiken i Göteborg är pålitlig? Nej. Varför inte det? Ja, men det var som jag sa, vet du. Vagnar går sönder, de krockar, alltså när jag bodde i Angered till exempel, då gick inte vagnarna alls typ. Utan de satte in extrabussar, men extrabussarna kom ju liksom inte. Det är katastrof tycker jag. Mm. Ibland de kommer för sent, ibland kommer de inte. Tycker du att kollektivtrafiken i Göteborg är pålitlig? Nej, det är den inte. Varför det? Därför den är oftast försenad eller något som är sönder eller någon försening någonstans. Som ibland så är maskinen sönder där jag brukar köpa den och då måste man åka, men man har ingen biljett. Och mänskligt handlar väl mycket om bemötandet när du reser med oss. Det ska vara trevligt. Jag har blivit haffad 2 gånger till exempel av kontrollanter. Och jag tycker de är extremt hotfulla. Och jag har blivit utdragen med våld. Vad fan, om det ska vara mänskligt så måste det funka för alla. Ja. Alla är väl människor. Tycker du att kollektivtrafiken i Göteborg är mänsklig? Nej, om man tänker på de här senaste våldsamheterna med kontrollanter så kan den ju inte vara det. Men sen är det också att den är dyr. Då kan ju folk i förorterna inte alltid komma. De har inte råd. Mm. Och mest om de har många barn och alla de ska betalas för liksom. Mm. När ni säger alla resenärsgrupper, tar ni hänsyn då till folk som är lägre inkomst? Ja, det var en bra fråga. Vi anser att det är ett ganska rimligt pris på kollektivtrafiken. I Göteborg är det subventionerat dessutom av kommunen då. Det står på Västtrafiks hemsida att 2,5 miljarder in ger 4,5 miljarder ut. Om det är så att liksom 2,5 miljarder in ger 4,5 miljarder ut, borde inte samhället tjäna mer pengar då på om det vore helt skattefinansierat? Man kan tänka sig att kollektivtrafiken då kan bli ett uppehållsrum för en viss typ av individer. Eller de personerna som inte har råd att köpa spårvagnskort då, de betalar ju fortfarande via skatten. Ja, så kan man väl se det. Det är samma sak, jag betalar ju skatt för sjukvård som jag kanske aldrig utnyttjar eller andra saker. Ska jag betala väldigt mycket skatt då ännu mer skatt än vad jag gör idag för att stödja kollektivtrafiken som jag aldrig använder? Fast så gör vi ju till sjukvården. Om det är ganska dyrt att åka kollektivt så kommer det ju bidra till att personer, då främst kanske i förorterna, kan inte ta sig någonstans i samma utsträckning som personer med lite mer pengar. Och att det i slutändan kan ändå leda till en viss segregation av vissa områden. Ja, det får väl vi... För oss handlar det väl om att dels skapa liksom
resmöjligheter för alla som behöver det i regionen. Det är en del av vårt uppdrag. Ser du ett problem i att kollektivtrafiken är dyr? Ja, för den är ju inte för alla då. Folk har ju inte råd, dels så är de höjer ju priserna hela tiden. Hur ser du på det här med skattefinansierad kollektivtrafik? Det ser man inte riktigt kommer att kunna i så fall uppfylla målet med fördubblat resande då. För att det gynnar en viss typ av resor och resenärer. Hur tror du att kollektivtrafiken hade sett ut om den hade varit skattefinansierad? Ja, det hade åkt ännu mer folk. Det hade ju varit bra om alla kan åka. Så att alla har råd. Vem skulle vinna på om den skulle varit skattefinansierad, tror du? Alla. Jag tror verkligen att det skulle gynna alla. Västtrafik informerar. Det är för närvarande stopp på samtliga förbindelser i alla riktningar. Trafiken förväntas rulla på som vanligt igen när kollektivtrafiken blir skattefinansierad.